Hej, nu är det dags för den sjunde säsongen av Ponyakuten. Tobbe är tyvärr sjuk så jag tar hand om uttagningarna idag. Men den första deltagaren har redan kommit så vi går upp och hälsar på henne. Här är vår första ansökande. Hon heter Kajsa. Vad är ditt problem, Kajsa? Mitt problem med Billy är att han inte kommer när jag ropar. Okej, då ska vi gå och ta en titt på ditt problem. Nu ska jag ropa på Billy. Billy, kom! Kom där, Billy! Kom, Billy! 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 Ja, nu går vi vidare till nästa del, tror jag. Problemet med min nästa är att han äter alldeles för fort. Han äter det här på 5 sekunder. Och hennes plätten. Vad är ert problem? Det är att han är slö. Okej, kan du visa det? Hoppan Gangnam Style. Gangnam Style. Alltså det där problemet så att då hästarna kom så att de inte behöver vara kvar i resten av året. Hej, jag heter Märta. Det här är min häst Storfot. Och mitt problem är att han är för liten. Pappa trodde att han var för när vi släppte honom. Ja, oj, det var ett stort problem. Nu går vi vidare till nästa deltagare. Mitt problem är att min häst är Bits. Kolla. Det här är Esmeralda. Hon har kommit hit med sin häst Korven. Vad är ert problem? Att varje gång jag ska kratsa hans hovar så fiser han. Vilket problem? Kan du visa mig det? Ja. Nu ska jag kratsa Korvens hovar. Det här är Alice och hennes häst Kurt. Vad är ert problem? Jag kan inte bli ut och ramla av. Kan du visa det? Okej. Okay. Gick det, Alice? Ja. Har du vant dig vid det här? Ja. Jag måste fånga Kurt. Mitt problem är att jag är rädd för hästar. Jag tycker de är stora och läskiga, men jag skulle gärna vilja börja rida. Ja, idag fortsätter vi med uttagningarna som inte hann alla igår kväll. Och som ni ser har det kommit lite snö nu under natten. Ja, det här är Bella och Dumbo. Vad är era problem? Mitt problem är att jag inte kan rida lätt. Och det är jättesvårt. Okej, kan du visa? Mm. Det där problemet kan ju behöva lösas. Ja, nu ska vi se hur det går för Fläcken och Matildas audition. Det är så att Fläcken vill inte gå ordentligt utan rosa schabrak. Ja, då ska vi ta och se hur det går. Oj, vad hände? Oj, hon verkar till av. Ja, och som ni ser har Fläcken varit blått schabrak då. Kom Matilda. Synd att vi inte kan hjälpa alla som har sökt hit idag som inte kan ha så många deltagare. För det var ju så många svåra problem. When I walk on by, girls be looking like them me fly. Paid to the beat, walking on the streets in my new life freak, yeah. This is how I roll, animal print pants out of control. It's real fool with a big afro, they like Bruce Lee rock at the club, yeah. Girl, look at that body. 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 Girl, look at that body.
look at that body. Girl, look at that body. When I walk in a spot, yeah, this is what I see. Okay, everybody stops and is staring at me. I got passion in my pants and I ain't afraid to show it. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Yeah, when I'm at the mall, security just can't fight him off. And when I'm at the beach, I'm in a speedo trying to tan my cheeks. This is how I roll, come on.